älsklingar och välkomna till en helt ny video. Alltså jag är genomförkyld, men det måste komma upp någon uppdatering. Just nu så är klockan 8:30. Och jag tänkte bara göra någon liten video. Så jag har alltså så här massa slimegränser där. Eller vi får se om det funkar. För jag ska nämligen testa på 3 olika slimer. Och då har jag den här. Och sen tänkte jag göra en som alla testar. Med så här typ så här med shampoo och salt i den här lilla. Men jag tänker börja med den som jag tycker låter spännande. Alltså så här, den som jag tycker låter mest spännande. Och det är då att man ska ha lim från Ecolom. Och raklödder. Jag har inte så mycket kvar. Nej, pyttelite raklödder. Jag vet inte. Man skulle nog ta i raklödder om det inte funkade. Så inte raklödder. Sen ska man ta, jag har den är rätt dyr så jag kommer inte ha så mycket. Sen den här från Therese Lindgrens webbshop. Och en helt vanlig, 3 olika slags lotion. Och sen ska man ha lite potatismjöl och linsvätska. Så vi får se om det funkar. Jag är väldigt spänd. Men jag tycker jag kör igång. Och jag kommer såklart inte göra så mycket ifall det inte skulle funka. Så ungefär. Kanske lite till. Jag hoppas ju verkligen på att det funkar. Så jag tog ungefär en sån liten klick. Och vad skulle jag säga? Just det. Då kan man ta och blanda den. Alltså jag är så trött och jag är så sjuk. Och så jag börjar få lite feber. Men alltså jag känner att det måste bli uppdatering. Men nu har jag blandat lite grann. Och det var lim än så länge. Men jag tycker vi börjar hälla i lite av den här. Och alla de här lotionerna är rätt dyra så jag kommer inte hälla så mycket. Typ så. Alltså alla de här 3 lotion ska nästan bli lika mycket som limmet. Alltså jag hoppas verkligen på att det här kommer funka. Okej. Så än så länge det är lite svårt att visa, men det ser ut lite så här. Om jag skulle så här värma den helt uppe ner så skulle allting rinna ut. Det är en ny tröja på mig. Den stickar. Jag älskar stickade tröjor. Alltså jag är så himla varm. Och sen så här när jag tar av mig typ tröjan och så tar på mig en annan. Typ så här vanlig t-shirt och så börjar jag så här frysa ihjäl och typ så här skaka med tänderna. Men nu, alltså den är skitrinnig. Alltså ser man. Men det är nu då man ska hälla i lite potatismjöl, alltså pyttelite. Och det smular väldigt mycket. Så därför kommer jag... För det här är väldigt många failar. Okej, jag tror jag failar. Nej men alltså, det här är väldigt många failar och hälla i alldeles för mycket. Som jag typ gjorde. Men nu så ser det så här, alltså det är väldigt svårt att se, men det är potatismjöl här och det här ska typ bli, alltså inte butter slime, alltså så här, eller jag säger så här, men gud det börjar typ forma sig redan nu, kolla. Jättesvårt att visa. Alltså jämför förut och nu. Okej, man kanske inte ser så mycket skillnad, men jag tror faktiskt inte att jag kan fila på det här. Men nu ska vi se sanningens ögonblick om det här funkar. Alltså jag skulle bli så glad om det här funkar. Fast jag har hört att lotion i slime ska vara jätteskönt. Nej, ingenting händer. Men då vet jag att det inte funkar. Att bara ta lotion. Så jag tar lite raklödder. Så får vi hoppas att det fixar till sig. Så. Det där var typ 1 millimeter från att skeden skulle trilla ner. Har jag i för mycket lotion? Det känns som att det formar sig ingenting. Kanske inte vill ta så mycket. Smart. Jag testar med lite mer linsvätska.
Om det inte funkar så slänger det. Jo, nu börjar det forma sig lite grann. Alltså det är jättelite att forma sig. Ja, men jag kommer nog tillbaks. Det börjar forma sig lite grann. Det känns speciellt som ett så här jiggly slime. Men jag tror jag kommer tillbaks om jag har fått till det. Okej, alltså ni fattar inte hur typ länge jag suttit här och så. Men nu har det här slime. Alltså det funkade, men det är jättesticky. Alltså, ser någon? Alltså på riktigt, jag höll till så här linsvätska, raklade potatismjöl. Och jag tror att det är liksom för mycket lotion. Men alltså annars så var det ju ändå så här, det blev ju slime ändå. Men eller jag vet inte varför jag pratar så tyst, men alltså jag skulle nog säga att det här alltså kanske funkar. Det blev typ en mittemellan typ bra slime. Alltså det är inte så där jättebra eftersom det är alltså sticky. Men alltså den går ju poka med och alltså den går ju stretcha med och jag bubblar med. Så när man har arbetat med den ett tag så är den inte så sticky. Vi kan se om den är så baller. Ja, det var den i alla fall. Så där får den ju pluspoäng. Men jag tycker att vi går över till nästa slime. Okej, nu ska vi då göra nästa slime. Jag kan flytta mig lite närmare. Jag kommer inte se mitt ansikte med så, och det är då alltså väldigt enkelt. Det är bara liksom tvål och salt. Och jag har jättelite salt kvar så det blir inte så stor i så fall. Och om inte det skulle funka så ska man stoppa in den i kylen. Och jag testade det här en gång innan med diskmedel. Och det gick ju åt pipsvängen. Åh gud vad rinnig den här var. Vissa säger att man ska ha en väldigt fast tvål. Kolla. Oj gud, den är på att rinna över. Bara för att tvålen är genomskinlig och skålen är svart så ser man inget. Men man ska inte ha för mycket salt. Aj, vad så dumma sker. Jag ser inte ens om det kommer ut något. Holy shit. Jag kanske måste ta lite med tvål. Alltså jag ser ingen skillnad. Jo, oh my god, det var faktiskt lite skillnad. Jag tar lite med tvål. Jag testar. Men gud, det funkade ju nästan. Alltså när man blandar så här formar det sig. Och så ser ni hur mycket skillnad det är från början och nu. Men det känns fortfarande som att det är för mycket salt typ. Jag ska testa att ta mer salt. Jag börjar med att testa att ta mer tvål. Okej, det blir bättre. Men jag stoppar in det här i kylen. Sen på slutet av videon, för nu ser jag redan att videon är 8 minuter. Så på slutet av videon så ser vi hur det blir. Alltså kolla, vad bra. Alltså snälla. Okej, men jag går och sätter det här i kylen. Sen gör vi nästa slime. Okej, nu har jag varit och tvättat händerna och plockat undan. Och nu har jag bara de ingredienserna som vi ska ha till nästa slime. Och jag behöver en penna som jag kan blanda med. Så, jag brukar använda pennor ibland att blanda med. Så ni ser ju, de är så jätteanvända och så. Men whatever. Nu ligger lite potatismjöl här, men jag tror inte det gör någonting. Alltså jag ser inte för mitt ljus är sämst. Men alltså ni ser lite skillnader. Men till nästa slime så behöver man då lim. Glitterlim. Och raklöd och linsvätska då. Så det är egentligen en vanlig slime. Gud, alltså jag är så förkyld. Och alltså glitterlim, och då ska man inte bara ha då ska man inte bara ha i så här en liten klick så att det syns lite grann, utan de ska verkligen ha i glitterlim. Alltså jag vet inte varför, men jag var lite så älskar jag att pyssla. Så jag har på riktigt en hel låda full med massa glitterlim.
Så alltså om det här funkar skulle jag bli överlycklig. För då skulle jag liksom kunna göra så här. Alltså slime. Alltså på så här glitterlim. Alltså det skulle vara så här drömmen typ. Men jag tycker vi sätter igång. Och här vill jag inte heller göra så mycket. Så. Så tar jag så mycket lim. Och sen ska man då ta i glitterlimmet. Typ ungefär hälften. Så mycket. Alltså gud, jag är så snärlig. Så det tömmer nästan hela. Men ja. Typ så här. Och så nu känner jag att jag liksom typ så bara så här. Och bara, åh gud vad skönt att blanda det här. Och vad fint det blir. Alltså både så här att jag har så mycket glitterlim. Alltså så här, jag vet inte vad jag ska göra av dem. Så om det här slime skulle kunna funka skulle jag kunna använda det till alltså slime. Och alltså det blir ju också så fint. Kolla, jag tror inte man ser så mycket. Alltså jag vill att kameran ska kunna se. För om kameran kan se då är det glittrigt. Så jag sprutar ut lite till. Så. Nu sprutar det ut lite till där. Som ska jag blanda ut. Det stängdes av, jag vet inte varför. Men vi fortsätter. Och då ska jag bara ha i lite mer linsvätska. Och så får vi se. Men jag kommer tillbaks när jag har hällt i det jag ska. Okej hörni, alltså, det här funkade och jag är så glad. Alltså jag har bara haft en sån här linsvätska och ja, och alltså i kameran så ser man inte att det är glittrigt, men det är glittrigt. Alltså guldglitter då. Och nu ska vi se om vi plockar. Ja då, det plockar. Och ska vi göra swirl. Sakta men säkert. Ja, det gick att göra en swirl. Så. Swirl. Jag börjar bli trött också. Swirl. Och den är lite sticky. Bubbla. Ja, det går. Jag gjorde en innan. Så blev jättestor. Men ja, nu kommer mamma. Ja, där kommer mamma och sablarna. Men ja, det här slimet får en tummen upp. Och nu ska vi kolla då. Den här videon börjar dras mot sitt slut. Men nu ska vi se hur den andra slimen är. Jag kom på en jättebra idé. Jag ska ta den här lotion slimen och min glitterslime och blanda ihop dem. Vad sägs om det? Vi börjar. Alltså tänk om det blir helt knas nu. Alltså gud, den blir jättebra. Lite sticky, men vad gör det? Vad gör det om 100 år? Ja, men så här blev då resultatet. Men nu går vi och kollar till den andra slimen. Okej, nu har vi det här. Och jag tänker att vi... Oj gud, nu fick jag typ slime i håret. Alltså det har typ blivit typ så här... Vad heter det? Ett jiggly slime. Kolla. Alltså det... Alltså det är inte så... Alltså så här... Det är typ slime, men det är så här skitstickigt. Okej, nu kör vi. Vi känner. Oj. Det här är inte slime. Alltså, inte någonstans. Kolla. Alltså, på riktigt. Vad är det här? Alltså, själv är det så dåligt ljus. Jag ser typ ingenting. Men alltså, på riktigt. Ni ser typ bättre än mig. Alltså, det här, nej. Det funkar inte. Men tack för att ni kollade på den här videon och jag fyllde upp skalet rakt på mobilen. Men tack för att ni kollade på den här videon och hoppas att ni själva hoppas att ni själva vill göra någon av de här slimerna hemma. Så syns vi i nästa video. Hejdå!